Först får jag gratulera Syrianska till segern. Även om den är tuff att få emot sig på övertid. Det är en match som är ganska jämn tycker jag. Och i sista 15 minuter så byter vi egentligen bara chanser med varandra. Och vi har väl tre jättelägen att göra 2-1 innan vi får 1-2 mot oss. Så det är klart att det är en tung förlust. Men jag tycker återigen att vi visar att vi kommer tillbaka. Även om vi fått 1-0 mål ganska tufft mot oss, så kommer vi tillbaka igen direkt i 1-1 och trycker på för att vinna och spelar verkligen för att vinna matchen på slutet. Så här är det ibland. Tack Svensson. Jag får tacka för gratulationer. Jag tycker sett till hela matchen, alltså till hela matchen, att vi vinner rättvis. Jag tycker vi är laget som får spelet och håller i taktpinne. De satsar på organiserat försvarsspel och snabba omställningar och fasta situationer. Tycker ändå att vi lyckas göra 1-0 och det är jättedåligt där efter från vår del att vi släpper in målet strax efter. Och de gör 1-1 och sen så småningom har de jätteläge att göra 2-1. Det är där han håller oss kvar i matchen och så småningom tycker jag ändå i slutändan vinner vi rättvis eftersom vi forcerar och det som min kollega säger, det går fram och tillbaka, chanser uppstår åt båda håll där de har bättre chans att ta ledning 2-1. Men sett till helheten tycker jag ändå att vi vinner rättvist. Tack. Bra avslut. Tack. Klart. Lycka till.